Så nu är vi tillbaka med en ny video och tack för 30 000 prenumeranter. Jag har ju sagt att revealen kommer på Volvon, men först så måste vi göra, eller först måste ni se den när vi gör klart den för folieringen. Så det ska vi göra idag. Och sen ska vi även montera USNA från. Och det som händer mer idag är att vi ska fixa några såna här små rostgrejer. Och sen ska vi byta den här delen som klimpen kapade ut oss förut. Vi ska kapa ur så här och svetsa och spackla. Och sen ska jag sätta på lister här nere. Flodigt, va? Mm. Kul! Skitkul! Slipa, spackla. Ja. Så det är väl det som händer idag. Så ni får hänga med när ni, när ni ser vad vi gör med satskapet. Fan, ska jag få baslåda? Tugg. Mikran här. 80-tal. Så nästa söndag förhoppningsvis kommer ni få se revealen. Annars kommer det sen efter det. Jag har lite planer för den videon som måste gå i lås först. Och det avgör om det är en vecka till ni ser det eller två veckor. Som ni såg förut i en video så skickar ju SC Styling nya blinkers och så som jag fick göra om för att det skulle funka på vanliga 940 fronten. Men nu när jag har de här då, så är ju inte de här blinkersen så rolig. Så då har SC Styling skickat nya blinkers som passar. För att de förra var ju sönderkapade. Jag kan länka den där gamla videon nedanför. Men då är man ju tvungen att kapa bort alla de här fästena. Den här kanten, den där lilla pipen och så de här flärparna. Så eftersom det här är en USA-blinker så ska ju den här passa rakt på här. Förhoppningsvis. Jag var lite trötta de här. Så med riktiga USA-blinkers på en riktig front. Spännande. Då jävla passar det direkt. Handen i asken. Jajamän. Perfekt. Ska vi göra med de här då? Slänga dem. Ja, det ska vi göra. Kolla reflektorn här. Jag lossnar lite. Så då ska jag den här på här då. Där. Och så kommer vi tona den här gul. Och ni kommer ju tänka, varför i helvete gör du det? Jo, det kommer ni få se när bilen är folierad. Att det kommer passa. Så, ja. Bara börja mecka. En grej till som ni har tjatat om att jag ska visa. Det är ju när huven är upptiltad här. Och då säger ju alla, lägg brickor här emellan. Nej, det ska ni inte alls göra. Ni gör så här. Att de här hålen
till gångjärnen här nere. De är ovala. Så då släpper ni på de två skruvarna lite löst. Och så släpper ni på den lite löst. Och sen är det bara att dra upp hela huven där ni vill ha den. Och sen drar ni åt så är det klart. Inga jäkla brickor. Det är bara dangerous. Simple as that. Så enkelt är det. Ni lossar väl på det där och höjer upp och drar åt. Eller ja, de här skruvarna. Så att den här blir lös. Och sen stänger ni. Och sen öppnar ni och sen drar ni åt den där. För annars stänger ni huvudet efter ni har gjort det där. Och inte har de där lösa, då får ni inte upp huvudet igen. Så enkelt är det. Så gör du det, det är valet i deras brickor. Exakt, skit i de där jävla brickorna. Kolla, hålen är ovala. Nu är vi klara med ena sidan. Rally. Kan du förklara lite vad vi måste göra? Hur krångligt det är. Krångligt är det lite. Vad är det för något som skiljer sig då? Nu är det på gamla lyktorna sitter vi bara en kontakt. För halvljus, helljus och dimljus. Men på USA-lyktorna så är det två separata kontakter. Som vi har fått specialköpt. Precis. Massa lamporna. Så egentligen är det väl bara att klippa upp. Leta reda på vad som är vad för amerikanska lamporna. Sen är det väl bara att kapa sig in på det. Förslagsvis leda ihop det. Så vi har lött där och sen positionslamp. Har vi gjort så att... De har ju alltid ett med orangea positioner och då är det tre stiftar. Och original, vart hade vi inte en original där? Jo, här har vi. Den hänger kvar där. Och den är det bara två på, det är ju för att det är två uttag i original blinkersen. Men det finns för det tredje stiftet. Ja. Så det vi gjorde är att de här kontakterna går ju öppna. Så vi hittade en oanvänd kontakt, kanske svårt att se. Så det är man egentligen att man kan öppna den här och plocka ut det stiftet. Så vi plockar ut stiftet, klipper av och sen kontakterar vi om den här och ger med det stiftet som ska sitta. Så då får du full funktion. För tidigare har ju väl du haft... Så jag har haft den där på som positionsljus. Eftersom det är bara ett hål i USA-blinkersen. Så då, på svenska original är det två hål. Och då är det två stora sådana kontakter. Precis. Men nu gör vi alltid ett som det är på USA-fronten. Så du... Då kopplar vi in den här på den här istället. Så det blir egentligen ingen meck utan det blir egentligen ja, i princip som original då. Blir det. Så det blir snyggt. Yes, det blir som det ska vara. Precis. Rally. Så det blir så... Där är en separat lampa, där är en separat lampa och där är en separat lampa. Och den där är både parkering och blinkers i samma lampa. Och sen här är hel och halv och här är bara dimljus. Och allting funkar. Ja. Vi hittade ett litet problem då, att förut har jag haft problem med att det lyser instrumentet. Höger blinkers har lyst och helljuset och då var det dålig jord till den här kontakten. Men det har vi löst nu. Du kan ju visa så här, så då blir det väl så här då. För originalkontakter är en, som sagt. Och då har du, ja du vill jord. Sen har du dimljus. Sen är det helljus. Och sen är det halvljus. Ja. Så det vi egentligen gör är att vi låter ju den som är till dimljus vara... Han kommer inte gå upp, det går bara tre till den nya kontakten. Och den fjärde då, till dimljus, kommer då kopplas in på den nya. Som är separat. Mm. Och den kommer få separat jord med. Ja. Så är det egentligen det. Ja, men det där räcker ju. Så, ja, men nu fimpar jag av hälften av tåtarna. Tåtsen, kolla bort. Det är som en glödare till extra ljus. Som jag använt som positionslampa. Skit här. Så. Snyggt. Frågan om de här skulle vi kunna ha fimpat nu. När vi vet att det funkar. Ja. Kan du koppla ur ifall? Farbror Blå kommer och klagar på att du har... Kan stänga av, va? Vi smeter ju idag från polisen. Och på shop och käka. Hade ingen blinkers på kärran så vi satt oss i Adams bil och sen när de åkte in i driven då skyndade vi oss därifrån.
smitningsolycka. Men det var ett bra val. Det blev jobbigt. Värma lite. Jävlar, vad matar vi på här? Fan, vackert. Sen är det obligatoriska dragtestet. Hålla. Ja, sitt. Tycker du är bra? Tycker du är bra? Så. Det enda som egentligen fattas var krympslang. Men det är slut. Så det får bli. Gamla goda eltejpen. Den sitter. Parkering? Ja. Parkljus? Ja. Blinkar om elljus. Blinkers funkar, helljus funkar. Sen blockering och så dimm. Ja. Fan! Hur var det? Superb. Adams el och smet i Sörsta AB. Och en plus. Det är ett halvår att göra. Om det är någon som har bra teknik på det här så kan vi se till. Det visar ju bara att det här är ingen skit eller? Det är Nissan original. Men nu har jag ett knep som jag hade förut. Vart har du skruvning? Ja, seriöst. OEM++. Smiten. Det är det man ska börja kalla dig. Smiken. OEM++. Ja, vad fan måste du göra för brådet? Kolla, skyddat och allting. Nej, fan. Man kan ju inte... Tänk om. Snart är vi i samma klass som ADHD-garage. Eller hur, Johan? Jajamän. Fullt sett. Det är ju Nissan-grejer här. Ja. Oj. Ärliga grejer. Beställde just den där strumpbiten från Japan. Ja, just det. Där har vi den. Stora baddaren. Ska vi se. Så typ. Någon som har en sån här plast över bredvid lampan så behöver jag den. Sen behöver jag lite lister också. Just. Tror du någon som har lister? Behöver den här? Jag visar den här svarta. Lillkillen. Den här ska jag behöva. Om det är någon som har... Onödigt att jag trycker dit blinkers med, för jag får ju ta ut dem igen. Det sitter ju skruvar här inne. Ja. Klart. Så där, då är det färdigt. Färdigt.
det vart bra. Alla lampor funkar som du såg. Så, ja. Det var allt för den här videon, så syns vi i nästa. Men jag kommer stanna kvar och fortsätta. Så att det blir 2 videos i alla fall, tror jag. Så att jag kör vidare, så syns vi i nästa vlogg. Glöm inte att gilla och prenumerera. Så jag kör vidare.